här i källaren för att göra ett 100 år gammalt trick där, helt sant, ett antal människor har dött genom åren. Oj, nej, men då ska jag ta det här. Jag tar det. Det finns ju ganska mycket trolleri som är förenade faktiskt med ren livsfara. Välkommen ut i din trädgård. Ja, tack, tack. Jag slänger en blick ditåt så får ni kanske en liten känsla för vad det handlar om. Mm. Bullet catch. Det är alltså ett legendariskt beryktat trolleritrick som helt enkelt går ut på att en signerad normalt pistolkula avfyras. Och trollkarlens uppgift är att fånga kulan i luften. Så fort man faktiskt ska göra vissa saker så finns det moment som man inte kan styra över helt och hållet. Men innan vi ger oss in på vad det egentligen handlar om så ska vi öva. Bro. Jag kommer att stämma för det. Vad siktar du på? Jag vet inte. Du börjar med tavlan? Ja. Okej, okay, ja, känn av. Försök sätta dem så nära varandra som möjligt. Wow. Shit, vad det låter. Åh, oh, herregud. Jag tar den här. Så, så. Dags att välja ammunition. Massa fina färger. Varsågod. Så, sån då. Yes. Ja, men jag diggar de här gröna. Så sätter du din signatur eller dina initialer. Sådär. Varsågod och ladda kulan i inloppsröret. Yes. Och om jag skakar lite sådär så tror jag att man kan se din... Där, där ser man lite din signatur. Jajamän. Är du vänster eller högerhänt? Jag skjuter med höger. Höger. Varsågod. Greppa tag med höger hand här. Pekfingret utanför bygeln. Ja. Och vapnet riktat uppåt hela tiden. Okej. Okay. Vi ska ha skyddsglasögon också naturligtvis. Lite orolig över hur glad du ser ut. Yes, du får välja. Vill du ha gula eller vill du ha blå? Gula blir jättebra. Okej, okay. Sätter på dig dem. Funkar det sådär med kepsen? Det funkar jättebra. Tror jag. Får hjälpa till lite själv. Du ser sjukt bra ut. Ja, eller hur? Yes. Så. Skratta. Så ska vi ta rakt upp nu. Så. Varsågod, rikta in vapnet. Mot Peter. Peter bildar en triangel med hjälp av sina händer. Det kommer vara din träffyta. Använd siktet. Du har pekfingret utanför bygeln än så länge. Okej. Rikta in vapnet. Har du bra sikte? Jag har bra sikte. Nu lägger du fingret på avtryckaren. Och från och med nu har du min tillåtelse att avfyra när du vill. Är du snäll och hänger på? Nej! Håll fram handen. Nej. Nej, det är inte sant. Är det här din signerade kula? Ja. Det där var ju... Jag vet inte vad jag ska säga. När jag såg med sikte i någons ansikte. Det var det läskigaste jag gjort. Alltså det här är... Det är fan! Rikta in vapnet. Du måste träffa nu. Rikta in vapnet med behåll pekfingret utanför. Men hur ska han fånga den typ i munnen? Ja, ska fånga händerna. Här. Och så tar du tre djupa andetag. Från och med nu så har du min tillåtelse att avfyra när du vill. Jag tror att Peter har någonting i munnen. Är du snäll och hänger med? Och så håller du över handen. Andreas, ta en titt på kulan. Är det här? Jag blev på riktigt rädd att det skulle hända någonting illa. När du gjorde han så här. Ja eller nej, är det här din signerade kula? Alltså, det är min signerade kula. Yeah. Det small till, jag trodde. Nu har jag dödat den här snubben. Gillar du magi och trolleri? Då kan du också följa oss på nätet där vi lägger upp nya trick varje dag.